Hyl och bröl, former, stjärnor, liv, universets tomrum, rang och rang, fritt vilt, grusomhetens bilder, klaner i kväll, vill dräpa den här delen av kar jag blivit, haste tillbaka. Stjärneskudd, vackre, fortin i molns skygge, blodröda regndroppar, hull i väggen. Ring exorcisten, gör kista klar. Alla drömmar, mysteriösa glimt, utklar på avstånds horisont. Alt jeg ville var å skinne en døende stjerne.